17-åriga kvadosen. Mm. Mycket bättre än den 8-åriga. Ja, men nu provar jag den 15-åriga kalvadosen. Och den var faktiskt mycket, mycket mer angenäm än den 8-åriga kalvadosen. Jättegott. Det var som äppelbabies. Åh, vad söt. Lyft och kom. Äppeljus till kvällsmaten. Flera gånger om dagen. Skulle kunna vänja mig vid det här. Och var är vi någonstans? Ja, på en vingård i Normandie. Ja, utanför vingård. Utanför vingård. Nej, men enligt Emma och kanske Google då, ja, så ska detta vara bland, ja, kanske den bästa vingården i Normandie. Ja, av kanske typ 3 vingårdar som finns i Normandie. Eller det verkar inte finnas så många i alla fall. Det mesta handlar ju om äpplen och calvados och cider i Normandie. Det är söndag och vi är på jakt efter någon slags mat. Det mesta är stängt. Då tänkte vi att om vi åker in i en lite större stad så kanske vi hittar någonting. Så då råkar vi svänga in i Falaise. Och då råkar det bara vara så här fint. Så det var en väldigt trevlig omväg. Vi får väl se om vi hittar något bröd, men fint var det i alla fall. Här kommer då stölden från frukostbordet på hotellet. Det är en efterrättsbaguett här på söndag kväll. Det ska vi lyxa till med. Jag råkade göra 2 här, men... Du kan nog göra alla. Ja. Jag tänkte väl att vi inte röker in. Fast det är så. Det var lite väl mycket rosa i... Oj. En svensk gräsklippare. Jag undrar om den lyssnar på svenska. Du snackar franska, men... Börja klipp.